Vad karaktäriserar ämnesklassen fenoler? Och fenoler består av en bensenring. Så fenoler. Består av en bensenring. Och den här bensenringen har en eller flera såna här hydroxylgrupper som har en eller flera hydroxylbundna till sig. Till exempel då om jag ritar en bensenring. Så där så ritar jag en hydroxylgrupp, ett OH så här, och så ritar jag där. Så det här är då ett exempel på en fenol. Och just det, fenoler är svaga syror. Det här vätet här som sitter bundet till det här syret kan faktiskt lossna i vissa lägen, så det är det här vätet som kan åka iväg. Så den här fenolen fungerar som en svag syra.